Då testar vi igen. Ja, då får jag gå in och ordna Twitch då bara. Eftersom jag har Twitch på samma enhet så får jag göra så här. Går det bra, Susanna? Ja, jag håller på här och ska försöka ta mig in på liven. Här ja. Vad gör du för någonting? Går in på Twitch. Och så, alltså jag ska ju få upp den på Chromecasten. Just det, så du skickar alltså Twitch-streamen upp till din TV då via din Chromecast. Ja, precis. Just det. Och så jag har det på TVn och sen så har jag ju Skype på paddan då. Ja, precis. För du måste ju ha Skype så att du syns. Ja, precis. Så nu är jag tillbaka på Skype då igen. Vad bra. Bra. Kan du kolla då lite samtidigt om, för jag ser här nere, det är lite oroande röda och orangea färger här på stream-sändningen så att säga. Vill du ta och kolla lite grann och se huruvida det är det hackar i ljudet eller sådär i eller streamen överlag på TVn. Ser du låter lite grann bara. Verkligen inte att jag hackar någonting. Det verkar bra. Det blir om det spelet väl har kommit igång. Jag tror, vad sa du att det... Det kanske är när om du börjar spela, men nu hackar det ju inte eller något annat. Ja, det spelar inte så stor roll utan det... Eftersom jag inte använder något internet på det här spelet överhuvudtaget så spelar ju inte det någon roll alls. Ja, nej, okej. Utan det... Men då kör vi tycker jag. Nu kör vi. Ja. Dungeon Keeper från början, del 2. Ja, precis. Med co-host sister Susanna. Game loaded. Nu ringer min telefon här också. Men det är inte tiden nu. Nej, den slänger vi av. Så. Just det är den här ja. Och så har vi råkat få ett troll med oss. Ja, just det. Det råkade bli så med, ja. Ska vi offra och ha oss, tycker du? Jag vet inte. Hur brukar du göra i den här världen då, Sanna? Just det, är den Jag brukar. här. Tryck Just på kartan igen. det. Ja, den är här nu. Ja, just det. Det Får vi är bara vänta lite tills jag ser det också. ju en stor lava i mitten här, va? Det är det. Men du gräver rakt ut från din... fan också det att du fick med dig ett troll alltså. För så som jag brukar göra så brukar jag gräva från hjärtat, mitten, rakt ut. Upp i lavan. Och Direkt, ända eller? fram till lavan. Direkt? Upp i lavan. Och sen forskar jag Direkt? som fan. Ja, direkt. Sen forskar jag som fan, alltså jag bygger ut så att jag har, vad heter det? Vad heter det? Bibliotek. Och så forskar jag som fan tills jag får brygga. Och så bygger jag brygga över till andra sidan och sen skärmar jag av så jag snor allt guldet på den sidan med. Och så tar jag liksom över väggarna där. Just det, ja. Det var jävligt roligt om jag fick spela det här spelet. Prima. Folk bara, fan. Ja.
Bara gräver direkt i hemligheterna. Så här. En gång så försökte jag klara av det här spelet så fort jag bara kunde. Ja. Då, You typ must be the när treasure man room kommer to till de steal här gold. frågetecknena och kan transfer creature. Ja. Så var ju min level 10 Horn Reaper hela vägen. Och eftersom jag kunde banorna så besatte jag ju bara honom och sen så sprang jag direkt i fiendehjärtat och bara så slog sönder det färdigt. Ja. Det finns en bana där, jag vet inte om du möter två andra keepers för första gången där. Men det är två keepers i alla fall, en lila och en grön. Och det är så här, när man gräver neråt så kommer man liksom till you have teleported into a new area. Och deras dungeons är liksom avgränsade med dörrar bara. Så att det är liksom öppet in till dem. Och jag menar, för en level 10 Horn Reaper är det ju bara att knacka typ 3 gånger och så är man inne. Just det. Och det var så jävla roligt första gången jag spelade på det viset. För det var verkligen bara knack, knack på ena dörren. Gick den sönder och sen var bara raka spåret in till hjärtat. Bang, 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 bang. Så resade jag. Och sen vände jag tvärtom. Sprang över till andra sidan. Bang, bang, bang. Slog sönder det hjärtat. Och sen bara, hopp. Nu då? Ja, det var det då, då. Nu är det i och för sig hjältar på den banan också, eller den världen också, som man måste ha ihjäl med, jag menar. Man är ju lite så halvt om halvt oövervinnelig när man har level 10 hundratals. Ja. Ett par banor där det är bra att ha i alla fall 2 stycken. Men det är ju mest bara för att det ska gå fort. Ja. Så att man slipper vänta och vänta och vänta. Nej! Just det. Och du behöver absolut inte när du väl, om vi skaffar Horn Reapers höll jag på att säga, men om vi liksom ordnar så att du har det sen, Ja. så behöver du absolut inte alls göra en egen liten hus till honom. Det första du gör så är att du ser till att han tränar liksom, och då alltså, du ska bara se till att han har saker att göra. För anledningen till att han blir sur är att han blir uttråkad. Men har Hornraven bara grejer att göra hela tiden så blir han inte sur. Ja, Och då just kan det. du ha honom i din grotta liksom. Så det första är ju liksom att han tränar. Och då har han ju grejer att göra. Då tränar han ju tills han är level 10. När han är level 10 så kan du bara lägga honom på, eller ställa honom på en ruta guard post. Var nöjd med att vara i The Guard Post. Känner lite ringrostig på det här. Entrance has been claimed. Det är det som är lite träligt när man transfer creatures är att man måste liksom kvickt in och bygga grejer, kvickt in och gräva ut, kvickt in och liksom allting. Ja. Du gräver rakt ut upp till lavan där nu så får du husen, eller så får du nya varuhus. För det är ett fängelse i mitten där. Men det vet jag.
ta och dricka lite saft. Ja, just det. Det kan ju vara gott. Lite flädersaft. Lite precis. Det ser fan ut som flädersaft. Får jag se? Oh, är det det? Va? Är det det? Nej, det är tre apor. Shh, säg ingenting. Det är bara vi som kollar ändå. Än så länge. Det kanske kommer någon. Till slut. Till slut, ja, men då. Det gör ju inget. Då har jag redan sagt det, så du vet ju du redan. Jag behöver inte säga det igen. Blädersaft. Här är bra. Jag ska bara testa och skriva hej. Jag lägger upp på Snapchat. Vi ska se om du dyker upp där nere. Ja, det är det. Bra. Jag ska ta ett kort här. Till att du bygger, eller har du, hur mycket gubbar har du? Jag har så här många. 14 har jag, han har 25. Som kan forska, släng in dem i biblioteket. Men det går, nu går det snabbt här, ser du. Nu har jag tre stycken level. Två. De har ihjäl dina impar. Warlocks. Ja, jag vet. De har ihjäl dina impar. Imparna behöver gå igenom. Jag ser, jag vet. Men det är ju för att de håller på och healar en massa
väggar. Ska inte vara där inne. Och så får de hela väggarna och så får de... Your creatures are attacking the enemy. Your creatures are under attack. Mm. Har de redan börjat på den sidan? Jag också. Your creatures are falling in battle. Your creatures are attacking the enemy. Du kan ju sno guldet där. Vilket? Ja, här ja. Ja. Det är roligt. Ja. Det brukar jag göra. Mellan varven i streamen. Vad sa du? Jag hackar lite grann med varven i streamen. Mm, okej. Det är ju inte jättebra. Nej, men därför är det inte farligt så det är inte så att man bara, oh nej, vad fan händer nu? Nej, ja. Your minions are winning a battle. A new room has been researched. A new room? Så här tidigt brukar jag aldrig ha igång fängelset faktiskt, därför att det är så jäkla... Nej, det är bara så, när jag har fått fängelset där brukar jag sälja det. Ja. Och bygga golfkostar istället. Och så du bygga? Guardpost. Your creatures are attacking the enemy. Your minions are winning a battle. Jag bygger ju egentligen alla rummen. Jag använder ju inte alla rummen. Nej. Men jag bygger dem ju bara för att få varelserna som dras till de rummen. Det är ju typ som baracker använder jag ju aldrig. Men jag bygger dem för att Vad får man för fängelse? Ja, men det är ju skeletterna. Och spindlarna gillar fängelser också. Ja. När spindlarna är level 10 så brukar de hänga i fängelset och frysa fångarna. Ja, just det. Av någon anledning. I don't know. De gillar sånt. Your creatures are fighting amongst themselves. Ja, det kan jag tänka mig. Kan vi inte bara...
A new spell has been researched. There is nothing left to research. Flyga omkring här som en... Nej. Ah, ner i lavan. Gör han. Ända ner i lavan. Ända ner i lavan. Den ena är en increase level. Och jag... Eller jag vet inte, bägge kanske är det, om inte den andra är typ Fortifier Dungeon eller något sånt där. Åh, så tråkigt. Increase level och Resurrect Creature. Mm. Sen tror jag det finns en in i deras... vad heter det? Your creatures are fighting amongst themselves. Your creatures are falling in battle. Jag tar deras guld. Nej, inte på den här finns det ingen. På den här finns det ingen ytterligare, utan det är de två. Your creatures are under attack. Ta för mig. Vilka fula gångar de gör, ser du det? Nu kan inte jag monitorera chatten heller. Chatten? Om det skulle dyka upp något. Vart se, kan man inte se hur många det är som tittar på oss? Inte i streamen kan man inte det. Kan du se det? Nej. Jag la ut på Snapchat nu att vi streamade och att du heter Vati. Eller Rambo. Gamlös reklam. Var la du ut det någonstans? På min Snapchat. Jaha. Skickar du den till mig också? Nej. Okej. Okay. Men det kan jag ju göra. Ja, mest att jag... Då hade jag ju sett Current Viewers 2. Då är det du och jag då. Då är det du och jag, ja. Hila inte väggarna där. Gräv bara ut. Guldet. Men det har jag pumpat. Jag har stulit guldet. Jag ville vara äckligt rik med vispad grädde. Större centrum.
borren så du har hamnat i en strid. Ja, är flugorna slut nu? Det var ju tråkigt. Flugorna slut? Ja, men de flyger iväg in till fiendeland. Och blir slagna. Inte så smart. Flugor är inte så smarta. Vi ska se här. Jag har 25 och han har 25. Då har vi lika många nu då. Dora. Nu ska vi se om du offrar 2 skalbaggar och en spindel så får du en mistress. Nej, en av varje. Ja, men jag kan inte offra någonting nu. Jag har ingen offerplats. Ja, just det. Nej. Hallå, jag ställde en skalbagge och tog den vägen. Mm. Dumheter. Nu har vi någon som tittar. För nu har vi 3 tittare. Oh my god! Och jag stängde av min här så att egentligen borde vi bara ha... Ja, ah, just det, jag har den med. Okej, jag undrar vem det är. Men... om du har en, om du har ett tempel, ja, då är chansen större att du får, kan få tentakler också. Ja, just det, de här bara... De är jättedåliga. Ja, alltså vad gör de liksom? De är ju... Typ ingenting. Nej, men svintrista är de. Ja. Alltså om du håller på att jobba på någonting i ditt i workshopen, en fälla eller en dörr eller whatever, då blir den färdig direkt om du offrar 2 skalbaggar. Jaha. Ja, det är... Om du offrar 2 flugor. Det är ju bra visserligen, antar jag. Ja, ja, det kan det ju vara om man liksom, alltså, använder det i spelarna. Och sen om det är så att du offrar 2 flugor, då blir det du i biblioteket, current research liksom, då blir det färdigt direkt. 3 spindlar ger dig en bile demon, en flug och en spindel ger dig en warlock, en skalvan och en spindel ger dig en mistress, och horn raper. Your creatures are attacking the enemy. Your minions are winning a battle. Vem är det som är med och tittar då? Har vi 3 stycken? Nej, nu har vi 2 stycken igen. Jag vet inte vem det var. Your creatures are under attack. Warning! Your creatures are falling in battle. Your creatures are attacking the enemy. Your minions are winning a battle. Your creatures are under attack. Your minions are winning a battle. You have claimed an enemy room. Your minions are winning a battle. Your creatures are attacking the enemy. Your creatures are under attack. Your minions are winning a battle. Your minions are winning a battle.
enemies are winning a battle. Aggressum attractus. An entrance has been claimed. Your creatures are attacking the enemy. Your minions are winning a battle. Your creatures are under attack. Your minions are winning a battle. Your creatures are falling. So. Your minions are winning a battle. Your creatures are falling in battle. Your creatures are falling in battle. You have claimed an enemy room. Your creatures are attacking the enemy. Your minions are winning a battle. Your creatures are falling in battle. You have defeated an enemy keeper. Your creatures are under attack. Your minions are winning a battle. You have conquered this realm. You have claimed an enemy room. Man är väl rutinerad då. You have claimed an enemy room. Så att oj, mycket guld det bara låg här på golvet överallt. Du är jätteslarviga. Verkligen. Det är helt hemskt. Kolla vad man gräver fult. Ja, ja. Det här, alltså vad är det här för jäkla små bluppar? Det är små bluttar. Det gillar vi inte. You have claimed an enemy room. Jajamensan. Det var nog det sista enemy roomet. Skynda lite. Nu ska vi gå till vårt bibliotek och se. Här fanns det increase level. Your creatures have been blessed with experience. So be it. Nej, det finns ingen transfer på den här. Det är lite tråkigt. Mm. Men det kommer sen, du behöver ju inte göra något. Nej. Men den här banan brukar vara grävd annorlunda. Fiendens sida brukar vara tillverkad på ett annat sätt. Nej. Jo. Brukar vara utgrävd på ett annorlunda sätt. Och så det är... Det märks att de har ändrat lite i AI:n. Vad heter det? Ja, precis. Det brukar vara annorlunda, för han brukar inte gräva ut guldet där så kvickt. Nej, precis. Och det brukar vara en viss... Så den processen är nog lite uppsnabbad, tror jag. Kolla här vad mycket. Jag vet inte. Jag spelar på ett annat sätt än vad du gör, så att... Kanske inte. Men alltså, du får inte ta med dig all det där guldet till nästa värld ändå. Nej, jag vet. Men det är... Städa varför. Men det är... Man får poäng för det. Och... Ja, då kom jag ju högt på, vad heter det? Kom jag högt på highscore-listan? Ja, det har jag aldrig tänkt på. Jätteviktigt. Att liksom jobba för medvetet. Det står bara mitt namn på highscore-listan då. Alltså oavsett hur man spelar. Långhårig. Jag önskar det kunde växa lite fortare eftersom jag ville spara ut här. Och tillbaka mitt långhårig. Need a bigger
Vi drar det här då. Knife. The streets run with the blood of the slain. Screams of pain and howls of anguish rip the night air like a vengeful siren song. Mm. This really is somewhere you can take the kids for a weekend. Hmm? Nah. Nej. Det är inte. Du var fel. Nej. Goldmine, 12 och bla bla bla. Lies eaten by spiders. Backstabbed. Hopes dashed. Promises broken. Vad roligt. Lies told. Slap, 4 slaps bara. Oj, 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 oj. Right. Ja, nummer 3 i alla fall, vad bra. Snugglebell. The folk of Snugglebell worship the common rabbit. Floppy-eared bunnies are encouraged to hop around the fields surrounding the hamlet, bringing happiness, love, and more bunnies to the entire area. Ah. Except for bunnies. Except for bunnies. Just det, den här, då kan man inte få ett bra rum här. Det är lite, blir man lite ledsen. Nu. Ja. Nu kommer du till öga. All right. Entrance has been claimed. You need to build a lair for your creatures.
Är det någon som ringer? Nej, jag väljer en ny ringsignal. Okej. Vad är det du väljer mellan då? Vad är det du väljer mellan, Susanna? Jag har redan valt nu. Och vad blev det? Vad blev det för låta, Susanna? Bluegrass Breakdown. Vad är det för låt? Jag har inte hört den förut. Vad hittar du den då? Country Blue, eller vad heter jag? Bluegrass Calling signaler. Bluegrass Dungeon Keeper Bluegrass. Så nu har jag placerat träningsrummet här precis. För här är en vägg som skiljer vattnet åt här nu. För jag vet ju att här nere är det vatten. Creatures are fighting amongst themselves. Här har du också, du har ett frågetecken på varje sida ute i vattnet där. Ja, ett här och ett där. Your creatures are falling in battle. Eller hur? Ish, här i närheten i alla fall. Jag äter dina spindlar upp dina flugor då. Ja, jag vet. Jag kan liksom inte göra så jättemycket åt saker. Får inga demon spawns i den här världen. Jag kan alltid gå omkring där inne så länge. Oj. Va? Nu sa de någonting som jag inte riktigt var beredd på. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 imps. 10 stycken impisar.
It is payday. Impisar! Impisar! It is payday. Det tycker jag inte om. Nej, de har ju inte gjort något än. De sliter med allt mitt guld. Ja, men de har ju inte gjort någonting än. De bara njuter av mina faciliteter än så länge. Har du skickat Twitch-länk till all dina nära och kära? Ja. Ja. Nej. Nej, jag har bara skrivit ute på Snapchat. Inte på Facebook? Bile demon. It's time to meet out the ultimate punishment to a keeper who dares to challenge you for this corner of your subterranean empire. The price of failure shall be oblivion. A new spell has been researched. Men om jag slänger in alla andra... Nu är det egentligen klart. Bra, inne med alla där samtidigt. Jag vill hoppas att det går riktigt snabbt. Det är en massa roliga spells man kan få här nu. För er som inte vet det, så är alla de här frågetecknen här visar de spellsen som man inte har fått än. Ja, jag har gått in här. Du ser ju det lite i efterhand. Ja. Men de här frågetecknen betyder ju att det är spells som man kan få, men som man inte har fått än. Likadant med rummen här. Det här är rooms-tabben. Då kommer det finnas... det finns ett till rum som de researchar fram som vi inte har fått än. Och så ser man här hur snabbt det går. Lyckligtvis går det ganska snabbt nu, för nu har jag flera ganska lite högre levelade. Level 3, level 1, level 3. Ja, men det är bra. Lite olika så.
Och jag tror inte att det är så himla mycket mer. Ja, det är bara den. Och sen är det två spells som de ska researcha fram. Ja, jag får göra det. Snart blir det så här, your creatures are angry, they've got nowhere to live. Nej, men nu har jag. A new spell has been researched. Nu kan de bo där. Nu är det bara den kvar. Bra, då kan jag träna de här som fan. I need a bigger training room. Spindlarna i träningsrummet med dem. Ja, men det var för litet. Jag vill hellre träna mina warlocks. Fan. Creatures are fighting amongst themselves. Släpp ner flugan, David. Ja, jag gjorde det precis. Tråkigt. Vadå? Jag vill syna att jag är liksom att jag är så efter. Det gör inget. Så länge du och alla. Va? Så länge. Det är Silmoon. Det gör inget. Så länge du och alla är lyckliga så. Allan. Allan. Vem är Allan? Allan. Så länge du och Allan är lyckliga. Så länge du och Allan är lyckliga. Vem är Allan? Allan är den som Sailor Venus var kär i. Jaha. Ja. Men så då var hon med sin poliskompis och var de typ ute på någon sån här utryckningsgrej. Och så sprängdes det här varuhuset de var i. Och så trodde hennes polare liksom att hon är död typ.
och när hon så kom hon ju tillbaka och pratade med Allan. Och det var inte, alltså Sailor, hon var ju inte ihop med honom eller något så här, utan hon var ju bara kär i honom, fast hon sa inte typ inget. Okej. Och hon överlevde ju, och så såg hon typ hur de tröstade varandra och hur hon hade dött liksom. Och hon bara... Då stack hon. Okej. Du och jag har ju alltid... Du vet ju mig. Du vet ju mig. Hon säger så. Du och jag har ju alltid... Du vet mig. Ja, det är fantastiskt. Nej! Varför ska de komma där? Ja, gräv in där i mitten, då får du mistresses också. Varför gräver du inte in dit för? Jag ville vänta lite. Vadå? You have tunneled into a new area. Skynda dig lite, granna. Träna. Precis. Arbeta. Jag tar kontrollen av ett nytt rum. Den. Kommer inte ihåg texten. Melunia. Vet du vem det är som är rösten till henne? Ja. Fast jag vet inte vad hon heter. Eva Rydberg heter hon. Nej, jag tänkte på hon skånskan. Ja, det är Eva Rydberg. Viktor Rydberg. Nej. Ja, jag har en teckning. Den är ritad av Viktor Rydberg. Du glömde bort det. Kommer du ihåg vad det är ifrån nu då? Ja, jättepinsamt. Extremt pinsamt. Oj då. Som spelades in i rummet där jag sitter dessutom, Susanna. Vet du det? Va? Som det barnprogrammet spelades in i det rummet där jag sitter. Ja, just det. All right.
Det är ju jätte. Men Mr. Rygg. Herr Ryggsäck. Ryggsäck. Som mamma satt där bakom sängen. Ja, kan du vara? Åh, oh, gud. Så pinsamt. Vad pinsamt. Men fan, vadå? Vad skulle vi göra? Vi hade tråkigt. Astråkigt var det. Vi ska bara sätta fast den här, det här popfiltret. Jag ser om det går att sätta fast det här kanske. Alltså det är ju inte optimalt. Så kanske. Är det tillräckligt? Funkar? Ja, det är det så jäkla. Vad fint du har grävt här i mitten. Nej, men tack Susanna. Jag tar den lite, jag håller på och... Men varför kan jag inte sätta fast det här på något vettigt sätt då? Alltså, jag har ett så ser det ut liksom. Va? Det här är mitt popfilter. Alltså, jag vet inte vad det är. Popfilter, ett sånt. Jag har ett sånt. Så att det inte låter pop, utan det låter pop. Jag vet inte om det var någon skillnad där. Det var, för nu gjorde jag väldigt hårt och extremt nära micken. Så det inte låter, utan det låter. Ja, precis. Det var inte det bästa exemplet. Jag tänkte jag skulle sätta fast. Nej, skitsamma. Nu låter jag det bara vara. Där. Your gold reserves are running low. All right. Du måste... Oj, shit. Titta, Sanna. Nu är du pank, varför? Det var inte bra. Måste du gräva guld? Your creatures are attacking the enemy. Ja, än så länge. Den enda som har sett min snap story är Elinor. Okej, okay, så hon tittar? Eller ska jag titta? Nej. Nej. Det tror jag inte. Nu gräver jag ut allt det här guldet. Guldet. Särskilt bra. Nej, men lite mer flädersaft. Ja, men skål på dig. Dricker du också flädersaft, Valfrid? Jag dricker faktiskt vatten i min vattenflaska. Vad sa du? Jag dricker faktiskt vatten ur min vattenflaska.
tunneled into a new area. You have tunneled into a new area. Vart är du nu? Gå in på kartan. Jag är här nere och gräver. Your creatures are under attack. Your creatures are attacking the enemy. Your creatures are falling in battle. Jajamensan. Det gick ju ganska... All right. Det gick ju ganska fort. Bra där, bra där. An entrance has been claimed. Nice. You have claimed an enemy room. Hörrni, ni behöver inte hila några väggar. Åh, vad du är snäll. You have tunneled into a new area. You have claimed an enemy room. Claimed an enemy room. You have claimed an enemy room. Har du tagit de två frågetecknena? Nej, jag tänker att det ska jag göra. Your dungeon has been fortified. Det var ganska... Tror
Tråkigt. Ah, finns det tre stycken frågetecken på den här? Nice. Inte han något guld? Nej. You cannot afford to train creatures. Det är inte så bra. Å andra sidan kan jag ju sälja det här. Creatures have been blessed with experience. Det finns två bara. Nej, tre. Nej, tre finns det. Och där är en med. Just det. Okej, transfer creature tar jag nu då. Yes. Då väljer jag en warlock level 8. Det är väl det högsta jag har, tror jag. So be it. Då ska du in till Wishvale nu då. Nu är jag med på internet. Vad sa du? Är du med på internet? Mm. Steep Scythe. Oh, Steep Scythe. Everyone has been put to the sword, and we've made an enormous magic carpet out of the thousands of bunnies that swarmed here. Your minions will feast on their tiny remains for weeks. Truly a majestic victory. Välkommen, Julius. Julius. Hej, Julius. Pappa Lindberg. Välkommen, det är kul att du är här. Vi har precis klarat av vad det nu hette, den här banan. Vi ska raskt gå vidare till nästa. Den hette Snuggledell. Snugglebell hette den, va? Nej, Snuggledell. Enligt den här listan. Jag tror den heter Snuggledell. På världen. Jag tror den heter Snugglebell. Whatever. Vad är det för mat du ska laga? Oh, titta Susanna. Pappa Lindberg. Ja. Plut. Tack, tack. Jag vet inte riktigt vad jag ska svara. Du får ju hålla upp ett hjärta tillbaka så här, Sanna. Så. Handhjärta! Kan inte du ha din cam så att den facear ditt ansikte istället? Så blir det lite bättre. Typ så, kanske? Ja,
Det blir lite mer som att du är med då istället för att vi ser, sitter och tittar på dig från sidan. Det är lite tråkigt tycker jag. Okej, pappa Lindberg, vad är det för mat som du lagar? Det kan ju vara intressant att veta nu när vi mikrar en matlåda. Åh, men du, det gjorde jag vad med innan. Vad är det för matlådan? Jag mikrade också en matlåda innan. Det var det jag åt innan när jag sa till dig, Susanna, att vi får vänta med att streama lite för jag ska bara laga mat. Men du sa aldrig vad det var du skulle äta. Du sa bara att du skulle laga mat. Ja, laga mat. Ja, du mikrade en matlåda. Jag hade med mig en matlåda med... Du vet sån här... Du måste äta, varför du vet, egentligen? Du vet sån här pasta bolognese, du vet, som man köper som är färdig i den här frysat påse. Ja. Det lagade jag igår i stekpanna. Gjorde jag. Så det var inte bara mikro, det inte. Nej. Proffskock, då. Precis. Men jag hade i... Själv ställde jag mig och lagade pastasås idag. Ja, jaha. Bra. Jag har lagat, jag har hemma gjorda piroger i frysen. För det gjorde jag i helgen. Oj då. Oj då. Sa jag att jag har bakat semlor också. Ja, hur blev de? Jävgoda. Blev de det? Ja, men det blev jättebra. Hade... Alltså, nu är inte jag någon så här big fan av semlor så egentligen. Nej. Men de blev goda. Mandelmassan var lite för hård. Aha. Annars var det bra, fan bra. Bra gjort för att vara första försöket, måste jag säga. Ja, vad härligt. Nej. Ja, pappa Lindberg äter fläskfilé à la Charlie. Så betyder det att det är Charlie som har lagat den här fläskfilén då någon gång när all right, Charlie. När han har hälsat på. Eller är det så att Charlie har lagat fläskfilé hemma och tagit med sig den till dig? Eller är det så att just den här sortens fläskfilé är gjord av Charlie? Charlie. Så han är död nu. Charlie är död nu. Det vore tråkigt faktiskt. Säger jag och skrattar. Tråkigt. Det var ju inte meningen. Nej, det vore faktiskt jättetråkigt. Ja. Jag har bara träffat honom en gång liksom. När har du träffat? Ja, du träffade honom hemma hos Julle, va? Ja. Ska vi ta ett samtidigt, Sanna? 1, 2, 3. Coola vi är. Går vi vidare? Då går vi vidare i programmet då. Ja, men då! Va? Ett O? Ge mig ett E! E. Ge mig ett J! J. Vad blir det? Hej! Ja! Jag kommer inte ihåg, det var ju vårat program för Flisby-amatörerna. Det som vi gjorde nere i Danmark också. Gjorde vi det där också? Gjorde vi? Ja! Nej, och det var så dåligt. Andra sättet som vi så här, och vi höll på länge och så här tog fram, så här, vi ska göra detta och detta och detta. Och sen andra sättet som vi gjorde, det som vi gjorde dagen efter. Ja. Så vi typ bara vred ihop av lite låtar som vi inte hade övat oss på. Ja, men det blev ju svinbra. Det blev mycket bättre. Ja, mycket mer seriöst blev det. För vi fick ju veta typ där på kvällen någon gång att ja, just det, ni ska spela imorgon med. Ja. Vi bara... No. Ska... Ja, eller hur? Det bara höfsade vi ju ihop liksom. Och det blev skitbra. Vi körde ju typ... Körde ju Silverskatten eller Star of the Countdown och grejer. Ja, Silverskatten körde vi. Ja, körde vi Star of the Countdown. Alltså, vi körde vi den engelska texten. Det var väl en mishmash, va? Att det var lite blandat, kanske. Jag hade för mig att vi bara körde. Däremot så var det ju när de andra musikerna joinade. Mm. Och började spela dem också. Det var ju då det blev nice, tycker jag. Jag kommer knappt ihåg det andra gigget, faktiskt. Ja, men vi körde lite grann och sådär. Och så kom det andra musiker och så började de...
för jag spelar på den här? Bara, ja, självfallet. Fan vad nice. Ja. Någon violinist där liksom bara, får jag spela? Ja, bara, just ja. Det. Men ja, det är självklart får du spela. Det blir ju mycket bättre med fiol liksom. Ja. Så att det var ju därför det blev så himla nice. Alltså, vi fick inga pengar för det där heller eller någonting. Det var jättekonstigt. Ja, nej men vi fick ju gratis inträde. Vi åkte ju gratis. Ja, hurra. Och där gratis. Mm, jo. Fan, vi fick ingen gratis öl och jävla snål tycker jag. Ja, verkligen. Fan. Och danskar som var... Ska vara så jävla pinne upp i röven. Bara, ja, det här med tuttar och snoppar. Ja, just det. Det ja, är ju inte... Tuttar och snoppar, det var jobbigt. Det vill vi inte ha. Usch. Hon bara, snälla, vad är det här? Ska vara ja, men supposed to be frisläppta Danmark. Vi sjöng ju inte ens om det. Det var ju det här... Du ska få min gamla skjorta när jag dör. Den är struken och den räcker ner till knäna. Ja, precis. Det är det som så jag... Så får man inte säga! Det var pinsamt. Den är tvättad, den är struken och den räcker ner till knäna! Knäna, sa jag! Ja. Okej, okay, ja, men vi kör vidare här. Då får vi se vad den här världen heter. Wish fail. This region of dreaming underlings is ruled by the beautiful Lady Catherine. She's kind and fair and doesn't imprison or torture her subjects for some reason. For some reason. Stackars Julle för ingen uppmärksamhet. Det är han som har lagat mat. You need to build a lair for your creatures. Valfrid bara, I don't care. Schysst. Jaha, hur ska man bygga här då? På höger sida på kartan. Du har lava runt omkring dig. Just det. Så att du kan liksom... Så du kommer liksom inte ut ifrån där utan att bygga broar. Just det. Och till höger om dig så har du hjältar. Och till vänster har du... egentligen det är ju liksom till höger och ovanför och under har du hjältar. Till höger en bit bort där, nästan hela vägen bort till vänstersidan av kartan liksom. Ja. Eller på vänsterkanten av kartan, där är din, den andra. Vad heter det? Den andra keepern liksom. Mm. Behöver lite så här då. Och du kan faktiskt gräva här så att hjältarna går hela vägen bort till honom, för så länge du inte bygger ut så att du liksom har några broar eller någonting ut utanför lavan. Mm. Så kan ju inte hjältarna attackera dig. Nej. Och du kan bygga här eller gräva här så att hjältarna går och attackerar din motståndare först. Jaha. Eller går och attackerar din motståndare helt enkelt. För motståndaren kommer att spöa hjältarna. Ja, det vore ju nice. Ja. Och... för det finns... Alltså det är en massa dolda tunnlar och skit och bröt. Så att på höger sida, ja. Och typ kommer på en massa tunnlar och grejer. Va? På höger sida, ja. Nej, på... Alltså runt omkring dig typ. Alltså, ja, det är här gräver. Nere med. Ja, där nere och där uppe. Och till höger är det väl en massa rum och grejer, är det inte det? Det är lite rum. Det är det. Och det är 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 4 stycken frågetecken är det i den här. 2 stycken increase level. Och en transfer. Jag vet inte vilken den fjärde. Den är nog resurrect, tror jag.
Har jag ens gjort någon eller skattkamp? Eller han bara... Ja, det hade jag planerat. No care. Han, du vet, han lyssnar ju inte ens på mig många gånger. Om det inte ens att jag hjälper honom med spelet. Och annars så lyssnar han ju liksom inte på mig. Han bara... Vad är det du pratar med om nu, Susanna? Nej, men nej, nu pratar jag med Julle. Du lyssnade inte på mig förut. Nej, men jag antar att du underhåller publiken medan jag koncentrerar mig på spelet. Rätta, rätta då. Ja. En, två, tre, fyra, fem. Ja, precis. Jag ska läsa här. It appears you have arrived in the middle of a raging battle. Perhaps it would be wise to stay out of the way until you are strong enough to eliminate both sides. Mm. Men! Nej! Eftersom du nu gräver, it is time. Eftersom du nu gräver och gräver ut guldet och sådär. Ja. Då kommer du ju också se liksom att det redan är grävt på vissa ställen där du kan släppa ner dina impar på jordgolvet. Precis. Your creatures are falling in battle. Jaså? Ja. Han skjuter på dem. Du kan inte bygga ditt ditt bibliotek där. Nej, men jag vet, jag förstår väl det. Ja, varför bygger du ditt bibliotek där då? Ja, men jag ville bygga ett bibliotek i närheten av hönshuset. Okej. A new spell has been researched. Ja, i alla fall när du gräver ut guldet och allt det där. Så kommer du att se ställen där det redan är utgrävt. Där du kan släppa ner dina impar på jordgolv. Och där kan du gräva vidare så att du liksom kommer vidare genom tunnlar och grejer. Ja. Och till slut liksom kommer liksom bakom den blåa eller lila keepern som också finns där. Ja. Och sen är det ju bara att plocka upp din imp och bara vänta. A new spell has been researched. Han lyssnar sällan, pyttsan. Ja, det är det enda jag gör, tycker jag. Jag lyssnar och lyssnar och lyssnar. Är det någon som lyssnar på mig däremot? Nej, det är det inte. Du gnäller ju bara när du pratar ändå. Mm. Nej, jag skojar bara. Förlåt. Förlåt, gjorde du ont? Ja. Your creatures are falling in battle. Men sluta och döda mina impar. A new spell has been researched. An entrance has been claimed. Dör den mer impar för dig. Va? Dör din impar för dig. Vadå, du dör din impar för mig? Varför har jag ingen snacks för då? Haha, jag köpte en sån mega maxi-bag med cheese noodles. Men jag vill inte ha cheese-dodel. Det är asgott. Jag vill ha bacon-snacks. Det hade jag, de är slut nu.
Craves it. The creatures are under attack. You need a bigger treasure room. It is payday. Det skulle du kunna bygga så faktiskt att du kan ta över där så du kan slå sönder lite dörrar. Och dit ska du inte gräva in än. Eller liksom slå sönder dörr. För inne där, det är en likadan dörr på andra sidan. Och inne där är det en massa... Boulder traps. Nej, det är... Ja. Electric traps. Electric traps är det va? Ja. Det där blir du av med typ 8000 impar. Ja, precis. Det är såna poison gas traps där också. Är det någon mer stans jag kan titta? Jag vet inte va? Your creatures are falling in battle. Så var då någonstans? Your creatures are falling in battle. Your creatures are becoming angry. Your creatures are under attack. A new room has been researched. Det är väl bara han som blir, eller som kan bli irriterad. Your creatures are becoming angry. Äntligen. Jävla warlocksen alltså. Man kan ju tycka att de ska ha lite baskurs. Och att den här första warlocken som man tog med sig. Jag handlar ju av baskurs. Levlad. Så. Han borde ju komma ihåg från förra världen, tycker man. Ja, visst. Det gör han inte. Vad är det här för dumheter? Your creatures need a bigger lair. Ja, vi ska ordna en bigger lair till er också. Vi ska bygga en lair här till exempel. Jag får en massa reklam från EMP Sweden Rock hela tiden och bara den vill jag ha, den vill jag ha. Vad är det du vill ha nu då? Jag vill ha en
Då menar jag verkligen inte bara, vad vill du nu bra, utan jag menar... Ja, nej, men jag vill ha en jacka, eller alltså en sån här mellansäsongsjacka, typ. Vi är ju sucker för sån här jävla reklamprylar. Mm. T-shirts med Yoshi på är ju bara... Nej. Men det är väl inte reklamprylar? Jo, men vad heter det? Sån här fan grejer. Ja, just det. Det är getarna så att jag kommer inte ihåg vad det heter. Fan-merch! Ja, just det. Men det är ju också nice. Ja, men alltså, och jag älskar ju sånt. Och nu finns det ju en jättesnygg Metallica-jacka då. Aha. Som kostar så här 2 miljoner. Ja, just det. Det är lite dyrt, kan jag tycka. Nej, men vad fan kostar den? You have tunneled into a new area. Nu lät du lite som en imp. Som en imp? Nej. De låter ju... Gimme! Det finns en rätt frän mugg här också. Det står Metallica and coffee for all. Det är roligt. Ja, det vet jag inte om jag tycker att det var så roligt. Men... Just det, här nere är det lite dörrar. Vad är det här uppe? Lämna inga dörrar på glänt. När han vill försvara de misstag som han gjort, så tror jag inte på hans själ. You need a bigger treasure room. Ja, snart kommer jag inte behöva ett bigger. Your creatures are under attack. Här inne är det, va, den här skiten, va? Ja, vänta lite då tills jag får se. Jag vet inte om det där vet om du kan gräva. Okej. Ja, där inne ska du inte, du ska inte vara där inne i mellan dörrarna där överhuvudtaget, liksom. Än, i alla fall. No! Ho? Ja, det blev lite... Så får det bli. It is payday. På kartan där, den dörren som är i mitten och längst upp. Den? Ja, du ser ju en liten rosa plutta på kartan. Mm. Den gången går ju, alltså så långt upp som den gången går, så gräver du en ruta åt vänster. Här? Det vet jag inte. You have tunneled into a new area. Ah. Alltså, kommer du ihåg allt det här? Den rosa där, den rosa i mitten. Alltså, jag kommer inte ihåg tunnelsystemet exakt. Så det, alltså, tunnelsystemet har jag ju kollat upp. Men jag vet ju att tunnelsystemet går här. Ja. Men jag vet ju inte liksom exakt vart man ska gräva och sådär. Sen vet jag på ett ungefär, utan att kolla upp på ett ungefär, det vet jag nog. Jag vet vilka dörrar du kan slå in och inte, liksom.
Det här då till exempel så kan du ju bara markera det här guldet och gräva ut det. För om du gräver, du ser ju där han redan har börjat gräva. Ja, precis. Ja, precis. You need a bigger treasure room. Julle skriver varför. Ja. Han vill att vi ska sjunga en vaggvisa för honom. En vaggvisa. Jag tror bara vi får sjunga. Jag är lite. Vad ska vi sjunga för vaggvisa för då? Visslull, lilla pal, deka får du sedan. Alla musbarn överallt sover alla redan. Somna sött. Du måste sjunga. Det är typ den enda vaggen som jag kan. Somna sött i vaggan din, jag ska inte störa. Reven sover också nu med svansen under öronen. Your creatures are attacking the enemy. Så, nu börjar de ta över de här gångarna här sen. Ja. Det var för att du grävde dit för sent. Grävde dit för sent? Nej, men är inte det här jättebra att de går runt nu och sen så dödar de alla? Ja, de kommer ju, alltså, de kommer ju att döda hjältarna. Men de kanske snor alla frågetecken, det är inte bra. Du har alltså två stycken frågetecken på högersidan där. Ja. Det ena är längst upp och det andra är längst ner. Och jag är inte säker, men jag tror att de bägge två är increase level. Your creatures are under attack. Your creatures are attacking the enemy. Your minions are winning a battle. Vi ska se, om man hade fienden tillräckligt länge i fängelset så blev de skelett. Torterar du fångar för länge så blir de spöken. Ja, just det. Om de dör. Tortyrkammer. Spöken, tänker jag, eller tycker jag, känner jag, är bara effektiv om man händer det. Your minions are winning a battle. Your creatures are falling in battle. Your creatures are falling in battle. Ja, det är kul sen när du får Graveyard. Ja, just det, så vi kan få lite vampyrer. Men vampyrer är också så här, du måste hålla dem sysselsatta hela tiden, för de blir lätt uttråkade och så flyter de typ. Your creatures are under attack. Oh.
Varför... Your creatures are attacking the enemy. Your creatures are under attack. Den dörren som är längst upp nu som är grön. Mm. Är de gröna eller inte blåa? Vad sa du? Så den dörren som är längst upp som är grön. Ja. Bakom den dörren finns det två tecken. Och den andra dörren som är liksom i samma, på samma sida fast längst ner. Mm. Där finns också två tecken. Och jag har för mig att det är increase level där. Creatures are under attack. Så det skulle väl vara kanske lastigt. Så har vi fått ett hjärta av jorden. Your minions are winning a battle. Det är gott. Your creatures are attacking the enemy. Your creatures are under attack. It is pain. Varför det bryr sig inte? Jo då. Your creatures are attacking the enemy. Your creatures are under attack. Your creatures are falling in battle. Your minions are winning the battle. Your creatures are falling. Ja, det är bra. Jag ser du imparna. Are winning a battle. Oj. Just det, men åh, vad irriterande. Your creatures have discovered a mysterious magic box. Your creatures are attacking the enemy. Your minions are winning a battle. Your creatures are under attack. Your minions are winning a battle. Your creatures are falling in battle. Your minions are winning a battle. Your creatures are falling in battle. Your minions are winning a battle. Your minions are winning a battle. Är det så att ditt... Your creatures are attacking the enemy. Your creatures are attacking the enemy. Your creatures are falling in battle. Your minions are winning a battle. Your minions are winning a battle. A prisoner has died and written as a skeleton. Your gold reserves are running low. Your creatures are attacking the enemy. Your minions are winning a battle. Your creatures are under attack. Your creatures are falling in battle. You cannot afford to train creatures. Your creatures are attacking the enemy. Has died and risen as a skeleton. Your creatures are attacking the enemy. Your creatures are under attack.
creatures are attacking the enemy. Your creatures are under attack. Your gold reserves are running low. Your creatures are attacking the enemy. Your creatures are fighting amongst themselves. Your minions are winning a battle. Your creatures are under attack. Your gold reserves are running low. Your creatures are falling in battle. Your minions are winning battle. Beware, the lord of the land approaches. Your dark days are numbered, evil one. Gold reserves are running low. Your creatures are attacking the enemy. Your creatures are under attack. Your minions are winning a battle. Your gold reserves are running low. Jag vet. Your creatures are attacking the enemy. Your creatures are under attack. Your gold reserves are running low. För att the lord of the land inte komma till dig och liksom gå på, alltså, gå till dig och försöka ha ihjäl dig liksom, så kan du inte ha en väg in till din grotta, så du får sälja din brygga liksom för att han ska gå till den blåa keepern istället. Nej, han är på väg till den blåa keepern nu. Va? Han är på väg till den blå keepern nu. Sen går åt fel håll. You cannot afford to train creatures. Det kan också vara så att han är på väg att gå till dina gubbar som var där. Och när han ser att de inte är där längre så går han tillbaka. Vad sa du? Det kan vara så också att han går dit för att se att dina impar inte är där längre. Och när han ser det så går han tillbaka till dig. Alltså, så. Så jag, alltså, sälj där för säkerhets skull liksom. You cannot afford to train creatures. It is payday. Your minions are annoyed. You cannot pay them. Some of your minions are unable to reach their lairs. Your creatures are attacking the enemy. Your minions are winning a battle. Your minions are annoyed. You cannot pay them.
Some of your minions are unable to reach their lairs. Varför släpper du ner orken och så på andra sidan där? Här. Hungry creatures cannot get to a hatchery. För att jag inte vill att de ska deserta. För jag har inga pengar. Your creatures are attacking the enemy. Har du hört det här? Creatures are deserting. Minions are unable to reach their lairs. Your creatures are falling. Ja, men då behöver du inte vara orolig än. För det gör de i så fall inte efter, förrän efter typ så här fjärde, femte eller något. Men jag har hört, att de har varit creatures are annoyed. Ja. Väldigt mycket nu, och det är ju inte så bra. Men de säger, alltså, när de lämnar dig så säger de creatures are deserting. Ja, men jag vill ju inte att det ska komma till dit. Och det jag vill är att ta med dem här nu till hjärtat, så att de ska... Fiendehjärtat. Har du hämtat guldet som är längst upp där? Var? Där frågetecknet var. Här? Nej, det har jag inte. Your creatures are attacking the enemy. Då kan du göra dina varelser glada igen genom att hälla hungry creatures cannot get to a hatchery. Ja, men jag tar mig hellre in här. Your creatures are under attack. Your minions are winning a battle. Your minions are winning a battle. Your minions are winning a battle. Your creatures are upset because they are hungry. Your minions are winning a battle. Hungry creatures cannot get to a hatchery. Your creatures are attacking the enemy. Your minions are winning a battle. Your minions are unable to reach their lairs. Your creatures are falling in battle. Your creatures are under attack. Your minions are winning a battle. Your creatures are upset because they are hungry. Hungry creatures cannot get to a hatchery. Your creatures are attacking the enemy. Your minions are winning a battle. Your creatures are under attack. Your minions are winning a battle. Some of your minions are unable to reach their lairs. Your minions are winning a battle. Your minions are winning a battle. Hungry creatures cannot get to a hatchery. Your creatures are falling in battle. Your minions are annoyed. You cannot pay them. Your creatures are under attack. Your minions are winning a battle. Your minions are winning a battle. Some of your minions are unable to reach their lairs. Your creatures are attacking the enemy. Your minions are winning a battle. Are under attack. You have conquered this realm. Sanna? Ja? Finns det några frågetecken i den här världen? Ja. An entrance has been claimed. Finns det några stycken? Finns det finns ett frågetecken till vid den andra olåsta dörren, alltså längst ner på högersidan på kartan. Där är det ett frågetecken. Och sen är det ett frågetecken bakom guldet på vänsterkanten. Ja, just det. Finns det ingen transfer? Jag vet inte vart de är. Jag tror att transfer är den som är vid guldet. Och den verkar han ha hämtat, så den har nog han i något av sina bibliotek då. Om inte transfer är där inne. Nej, den var där. Det var respect där. Han hade den i sitt bibliotek. Ja. Det brukar vara så.
därför att jag gör som Jäger. Ja. Nej, faktiskt. Fett trött. Jag är också rätt trött. Hjälp mig göra klart de här. Alltså egentligen så finns det inget mer att göra. Nej, men så när du väl har transfer creature liksom. Jag tänkte finns här, ja. Ja, det är någon hög level av en ork, var det. Warlock level 2, det är rätt intressant. Det kan ta vad som helst. So be it. You have claimed an enemy room. Claimed an enemy room. You have claimed an enemy room. You have claimed an enemy room. Warlock level 10. So be it. Det vill jag ha. Ja, det lär ju vara den, liksom. Ja, nej, men då så. Då går vi vidare här. Ska bara se vilken nästa. Panic Intrinsica. A weeping, wizened crone presides over this ruined, empty land now. Once she was beautiful. Now she'd want to make you vomit. The improvement is impressive. The improvement is impressive. Thank you. All right. Blissfully unaware of the damage protracted war can wreak on their idyllic cluster of homesteads, the villagers of Tickle are pure of heart and unblemished of face and neck. Game saved. You need to build a lair for your creatures. Så, men då är vi klara för den här omgången. Ja. Vad härligt. Det brukar ju bli ett par timmar liksom, helt enkelt. Ja. Men då kör vi. Åh, det är en rolig bana sen nästa gång. Ja, då ser vi fram emot det. Då säger vi adjöss för den här gången. Donera gärna pengar, för det är roligt. Då blir jag glad. För det är roligt. Ja. Because we need it. Det är bara att titta här nere under streamen, så kan man klicka på en donate-knapp och donera typ allt ifrån $1 till $2,000 om man skulle vilja. Helst 2,000, men $1 går också bra. Ja. Tack så mycket. Ha det så gott allihopa. Jag ska ta och göra så här med. Hej då allihop. Hej då allihopa. Ska jag ta och... Godnatt Julle, om du inte har somnat redan. Ja, godnatt Julle. Jag kanske fortsätter streama själv, för du vill gå och lägga dig, Susanna, eller? Ja, men jag tänkte att vi skulle prata lite skit innan. Ja, men det kan vi göra. Så kan det vara så att jag fortsätter streama någonting annat sen lite senare. Efteråt, typ någon form av SNES-spel eller något annat lite mer lättsmält. Mm. Vi får se. Men for now, ha det så gott allihopa. Hej, hej. Hej.